Då hälsar vi välkomna till dagens presskonferens och jag börjar med att lämna över ordet till Umeås tränare Torbjörn Nordström. Varsågod. Ja, vad ska jag säga om matchen? Vi har ju, för det första ska jag säga så här, jag är ju ny som tränare, vi har en ganska ny trupp. Vi har tränat en gång på fullsolplan, det var på vägen hit. I övrigt har vi tränat i en 40-70 hall. Så för oss handlar ju matchen mest om att rub it in. Få lite relationer mellan spelarna och ta det därifrån egentligen. Och inte sätta resultatet i fokus. Sen är det alltid roligt att vinna fotbollsmatcher. Men ser man rent spelmässigt så ser vi att vi har ju jättemycket kvar för att liksom nå upp dit vi vill. Och en väldigt, väldigt väg om vi ska kunna spela på det sätt som Kalmar gör. Vilket jag också tycker är en väldigt attraktiv fotboll att titta på. Så att det var roligt att se Kalmar spela. Vi är nöjda med våran kampinsats så att vi sitter ihop hyggligt bra. Sen att vi vinner, ja, så är det i fotboll ibland. Man vinner fast man inte har något särskilt bra spel och man ligger under spelmässigt totalt och vi blir en man mindre. Så kan det gå ibland. Rättvist, nej, det var det kanske inte. Tack så mycket. Då lämnar jag över ordet till Kalmar FFs tränare Henrik Rydström. Ja, först grattis. Alltså en del av mig är ju vansinnig och koka. Samtidigt så är det ju också jävligt, man ja, men som du säger, fotboll. Det är fascinerande. Är väl också där att vi försöker ju göra någonting som spelarna kanske inte gjorde så mycket förra året till exempel. Var ju vår tredje match nu och det såg klart bättre ut idag i många delar än vad det gjort innan. Och det är det jag tar med mig. Sen försvaras Umeå jävligt bra i egen box och där blir ju kanske till och med utvisningen en nackdel för vår del, att fan, då behöver de inte ens gå upp längre utan då ligger ni kvar verkligen med laget. Och där hade vi inte riktigt förmågan och kunnandet i kombination med Umeås uppoffrande spel att bryta ned. Sen så är det ju fascinerande. Det är nästan så här, man, när situationen känns som det försvann något ljud, men det kanske inte. Ja, det var bara jag. När det blir den frisparken i 92, så någonstans det blir en så här logisk icke-logik att det ska bli mål på den och man blir nästan inte förvånad. Det är jag ju missnöjd med, hur vi försvarar och agerar i de lägena och just att vi också tappar efter 20-25 i första. Vi börjar spela på ett sätt som vi inte skulle göra. Vi blir lite försugna på spelavgörande passning istället för att bara fortsätta flytta bollen. Men vi håller också på att lära oss. Och, jag hade mycket hellre vunnit. Det hade varit mycket roligare. Men det är ju inte det som är fokus just nu. Men grattisen igen till den jävla bra fight-insats. Och så ska vi träna på och ta revansch mot Brage. Douglas Bergqvist, Piotr Johansson, Johan Stenmark och Erik Israelsson är ju några av de namnen som saknades här ute idag. Hur långt kvar har de innan vi kan få se dem på fotbollsplanen igen? Ja, precis. De har ju inte tränat så mycket hittills. Vilket gett möjlighet till exempel Elias Olsson och få speltid, vilket har varit skitnyttigt för honom. Piotr har tränat två träningar, så att jag hoppas att han kan ha en hel träningsvecka nu och kan gå in. Douglas har också tränat någon träning, men det är också så här, jag tar inga risker med dem inför Brage liksom. De ska ha en bra träningskontinuitet innan de går in i spel. Jag vinner gärna nu, men jag måste ha spelare och ha en uthållighet och hållbarhet i en hel säsong, så det blir det viktiga. Stenmark och Erik är inte nära just nu. Du nämnde Elias Olsson, en ung talang som verkligen visat framfötterna här på försäsongen. Mm. Vad säger du om hans insats idag och vad säger du rent generellt om hans potential som fotbollsspelare? Nej, men han har ju en tuff fight där uppe. Och det är nyttigt för honom. Vi hade lite problem ett tag i första med andra bollspelet framför vår backlinje. Där tycker Umeå var hetare och de band upp våra mittbackar på ett bra sätt. Men Elias tar också kliv i det.
Och jag tror han lärde sig mycket det sista som hände när han kan nicka hem bollen och sen blir det att vi nickar den till vårt mittfält och så blir det frispark. Längre fram i sin karriär kommer han bara nicka hem den och sen så är faran över. Men roligt att se hur han vågar och ta åt sig av instruktioner hela tiden. Och kommer bli en jävligt, väldigt bra försvarsspelare. Back, mittback. Jonathan Ring presenterades ju för några dagar sedan som föreningens femte nyförvärv. Hur lång tid behöver han innan vi kan få se honom i en matchtrupp? Ja, men det är lite samma sak. Nu har ju inte han varit skadad. Man har ju inte tränat fotboll sen sista allsvenska omgången i december. Nu är väl Ring ingen som kanske... Han lägger sig på en nivå som hans kropp håller. Offensiva spelare som gillar bollen gör ju ofta det. Det är annat värre om du är en gnuggare, för då måste du gå max hela tiden. Men vi ska inte ta några risker med honom heller, utan successivt ta in han i fotbollsträningen så att han är med mer och mer. Det är samma sak med Nils Fröling. Vi tog ut han efter 45 så att han också håller. Det börjar komma tillbaka spelare, men det var ju en lång fjolårssäsong och många som behövde längre vila. Och också har jag märkt nu efter att varit här en månad att de är sköra sen innan och låter ovana vid att spela fotboll på träningarna tillräckligt mycket. Så att de har fått skavanka av det. Så vi får liksom backa lite och sen öka successivt belastningen. Men Ring kommer bli välbehövlig och ge större variation i vårt anfallsspel. Kommer passa jättebra i hur vi spelar.